Ja, bönen är hos Martinus en väldigt viktig del. Han återkommer ofta till det som ett redskap för vår utveckling som människa. I våran tid så är det väl många människor som är lite skeptiska mot den här bönen, och många har liksom känt att det inte ger något resultat. Och det beror ju mycket på att vi har använt bönen precis som man gör som barn när man ropar till sina föräldrar när man vill ha någonting. Man har en önskan om att Gud ska lösa alla problem och göra att problemen försvinner. Och kanske ibland har nästan haft en magisk tro på att Gud kan väcka upp döda eller få någonting jag har gjort till att försvinna, att det inte skulle bli så som det blev och så vidare. Så att det har varit många föreställningar utifrån våra, om jag säger, mer själviska behov. Precis som barnets förhållande till föräldrarna. Och där har inte bönen riktigt sin mission för nutidsmänniskan. Men tittar vi tillbaka i historien så har bönen haft en väldigt stor betydelse. Också för att få den här, kan man säga, känslomässiga tryggheten att kunna vända sig till en högre makt. Men nutidsmänniskan har inte den känslomässiga förmågan att ge sig hän till det religiösa, utan behöver också en intellektuell förståelse för vad bönen har för roll. Och som sagt, hos Martinus är det mycket rollen av att vi får ett redskap för att arbeta med våra tankar, med våra känslor, och att också upplösa mycket av den separation som vi upplever här i den fysiska världen. Så går vi tillbaka till och ser hur vi kommer till världen som barn, så har vi ju levt inuti livmodern först. Och där har vi en väldig känsla av enhet. För där finns det ingenting som vi är separerade från. Och vi får all näring i livmodern, genom navelsträngen, och allting är tryggt på det sättet. Ingenting hotar oss. Men sen händer ju det som är, kan man säga, en beskrivning också av hela vår evolution. Att vi liksom kommer ut ur paradiset, om man så säger, ut i den här fysiska världen. Och där upplever vi starkt den här separationen. Att vi liksom, vi då ska bara klara oss själva. Och den här separationskänslan och övergivenhetskänslan, den har liksom präglat människan ända från det att vi var, kan man säga, inne i djurriket. Och där har bönen haft en viktig roll, det religiösa livet haft en viktig roll. Men ser vi på den religiösa historien så är den, genomgår den också en evolution. Därmed genomgår också bönen en evolution. Så att människan var långt tillbaka i historien väldigt känslopräglad. Vi hade ingen träning för intellektet, vi hade inte skolgång. Utan vi levde mycket via våra känslor, och vi hade mycket lättare för det här religiösa. Vi hade mycket lättare för att tro att det fanns högre makter, att det fanns gudar som kunde stötta oss och hjälpa oss att få våra behov tillfredsställda. Men evolutionen har ju fört oss in i en kultur där intelligensen har vuxit väldigt kraftigt. Och för nutidsmänniskan som har all denna teknik och har denna intellektuella träning med skolgång och så vidare, så har den här bönen som då tidigare har varit mer en känslofråga till att lugna oss känslomässigt och skapa en slags upplösning av separationen i tron. Den fungerar inte, utan för den här nutidsmänniskan så behöver bönen också få en slags vetenskap. Och Martinus säger att bönen kommer att bli en vetenskap. En vetenskap om hur vi ber, inte bara till gudomen utan alla våra önskningar, alla våra begär. De behöver liksom hitta fram till att vara i samklang med livets lagar. Så precis som vi ser med naturlagarna, att vi behöver anpassa oss till gravitationen. Vi kan inte bara hoppa ut från ett tak och tro att vi ska kunna flyga. Utan då kolliderar vi med naturlagarna. Så finns det också livslagar. Och de här livslagarna, det är de som också bönen ska hjälpa oss att förstå och kunna samarbeta med. Så därför så säger han i den lilla boken Bönens mysterium att bönen, den kan garantera att vi kan skingra alla mentala skuggor ifrån vårt själsområde
i förening med den andliga vetenskapen. Så dels behöver vi en förståelse för de andliga lagarna eller livslagarna. Och som mynnar ut i, säger Martinus, att vi ska lära oss älska vår nästa så som oss själva för att vara i harmoni med livslagarna. Och det betyder ju också att själva, kan man säga, poängen där bönen verkligen får en funktion för oss idag och framöver, det är just att vara ett redskap för att omskapa vår tankevärld och vårt känsloliv till att fungera i samverkan med livslagarna, med kärlekslagen. Så många människor söker en slags känslomässig trygghet och kontakt med Gud. Men vi behöver också en intellektuell förklaring för vem Gud är och vem är det vi ber till. Och Martinus har bland annat med den här symbolen försökt att illustrera detta. Han beskriver ju då att vi är eviga väsen. Vi har ingen början, vi har inget slut. Han tar ju upp reinkarnationen för att visa hur vi bygger upp vår personlighet, vårt liv, vårt öde, liv efter liv. Så reinkarnationen kan ses som just den, kan man säga, kopplingen till utvecklingsläran som gör att det är vi som vandrar genom utvecklingen. Det är vi som tidigare har levt i religiösa epoker och känslomässigt kunnat få en väldigt näring via bönen och kunnat ropa på hjälp när vi har behövt det. Men det är också vi som har gått igenom en intellektualisering och börjat ställa krav på att förstå hur världsbilden hänger samman. Och med den här symbolen så kan vi se oss som dessa eviga väsen med vår fysiska organism levande i ett fysiskt världsalt med mineralrike, växtrike, djurrike. Och här är en framtid som riktig människa där vi lever i samklang med livslagarna. Och sen beskriver ju Martinus att förutom det evolutionära förloppet vi ser här så ser vi också andliga världar och att det är ett kretslopp, ett spiralkretslopp upp i högre och högre världar. Så bakom den fysiska scenen som vi ser här så finns det bakom de fysiska kulisserna andliga medarbetare som precis som på en teater så finns det bakom scenen sufflörer och belysningsmästare som på olika sätt försöker hjälpa till att skådespelet blir så bra som möjligt. Och i det här teaterstycket som vi har här på livets scen så finns det också en överregissör som vi alla är en del av. Så det finns andligt sett ingen separation mellan oss och Gud. Vi lever, rör oss och är till i Gud. För att gudomen är allt liv omkring oss och vi är alla en del av det. Men vi kan ju mycket väl känna oss ensamma och övergivna och ha mist kontakten med den här gudskraften som finns i allt levande omkring oss. Och det övergripande högre makt som också finns som en ledande kraft genom dessa skyddsänglar, dessa andliga väsen som finns beskrivna i de här världarna. Så med bönens hjälp så kan vi lära oss att samarbeta med överregissören och få hjälp att regissera vårt liv här på scenen. Och eftersom det här skådespelet vi befinner oss i är en växelverkan hela tiden med andra människor som styrs också av en lag som är en del av den här kärleksprincipen i tillvaron, att allting vi ger ut till omvärlden, det kommer tillbaka till oss själva. Så betyder det ju också att ju mer vi tränar vårt medvetande att ge ut kärlek, ju mer kommer kärlek också att gestaltas i vårt öde. Det här är en väldigt långsam historisk process där vi alltså lever tusentals liv genom den här revolutionen. Men vi har kommit dit där vi har blivit medvetna om en inre värld och fler människor börjar märka att hur jag är mot omvärlden, det har en effekt på hur det blir i mitt liv och hur jag mår. Och det är här som bönen verkligen får sin centrala roll. Så att där jag upplever att jag fastnar i till exempel martyrtankar eller aggressioner, har svårt att förlåta och så vidare. Här kan jag då få hjälp och stöd i min önskan att börja tänka, känna och handla i samklang med livslagarna. Så bönen är en väldig kraftkälla där vi kan märka att vi inte är ensamma. Och det är en slags telepatisk förbindelse med gudomen.
Egentligen är all växelverkan med medmänniskor och djur och natur också ett samtal med gudomen. Men som sagt, här kan vi få en slags telepatisk förbindelse. Och vi kan kalla det här för en slags kosmisk navelsträng. Där vi kan börja, precis som barnet i livmodern, att börja koppla upp oss och få näring återigen. Och få upplösa den här känslan av separation. Där vi förstår med intellektet att vi lever i ett levande universum. Där vi inte är utkastade som barnet bara i ett fysiskt tomt rum där vi ropar på hjälp. Utan att all omsorg egentligen finns tillgänglig. Men att det är vårt eget sinne som ska öppna sig för det. Ja, ju mer vi bygger upp den här kontakten i den här telepatiska förbindelsen. Så kommer vi att märka i livets olika situationer att det händer så kallade tillfälligheter. Så att när man har så att säga, bett om att få hjälp med någonting i livet, ja, då kanske man stöter på en viss litteratur som bekräftar det här man söker. Eller en människa som då till exempel tar upp såna här tankar med en spontant, ett svar på en längtan efter att förstå det andliga. Och så kan det vara alla möjliga detaljer i vardagen. Så det stora arbetet för oss att få ett bra liv, det handlar ju om att få ett sätt att reagera på det som händer i vårt liv. Som gör att vi kan ta det med fördragsamhet, med kärlek och kan börja så att säga, växa i det här andliga längtan vi har till att praktisera nästa kärlek. Och det är här som bönen har sin stora roll. När jag märker att jag fastnar i martyrkänslor till exempel. Och förstår med den andliga vetenskapen att jag egentligen inte är något offer, inte är någon martyr. Ja, men då kan jag be om hjälp att lösa upp de här tankarna. Om jag är i en konflikt med någon människa som jag märker att det är svårt att släppa en fiendskap eller jag har varit utsatt för något obehagligt. Ja, men då kan jag känna de känslor som finns där, acceptera dem men be om hjälp att lösa upp dem. Och till exempel också ägna mig åt förbön för den människan. För att på det sättet kan man säga ladda om det inre objektet, representationen av den här personen inuti min inre värld. För att bönen är ett sätt att förvandla den inre världen så att den mer och mer fylls av humanitet, av förståelse, av kärlek. Och det är som sagt det som då gör att Martinus kan garantera att när vi verkligen har tränat upp bönen, för det är ju en talang, till fullkomlighet och verkligen känner till livslagarna. Då kommer alla de här mentala skuggorna vi nu brottas med i form av svartsjuka och irritation och besvikelser och så vidare. De kommer vi att kunna lösa upp med det här redskapet. Det betyder inte att vi bara får ett lyckligt liv. Vi kommer i prövningar, det gör vi ju alla. Men vår förmåga att hantera det på ett sätt där vi inte fastnar i de här skuggområdena. Utan vi kan lära oss av dem och gå vidare. Det här bönen har sin stora funktion.